Velkommen til en ny episode av Medieovervåkerne. Episode 60 her. Ola Thunander er her for å snakke om den totalitære mediemaskinen. Mitt navn er Terje Alnes, jeg driver Spartacus.no, og jeg driver den YouTube-kanalen som du nå ser på. Hva som sies i norske medier om krigene i Ukraina, det er kraftig innsnevret. Vi er vitne til en ensretning, der det bare er plass til én sannhet, én virkelighetsbeskrivelse. Alle de store norske mediene repeterer for eksempel frasen om et uprovosert russisk angrep og om en fullskala invasjon i Ukraina, til tross for at den beskrivelsen ikke har noe med virkeligheten å gjøre. Hvordan er det mulig at hele den norske medieverden gjentar den propagandafortellingen som ble skapt i Washington og i London de første timene etter Russlands invasjon 24. februar 2022? Mediesystemet har fungert som en totalitær maskin, en sentrifuge, og den som har tatt opp det selvfølgelig har blitt slynget ut i stillheten. Det har bare funnets én oppfatning. Vi må gå tilbake til Pravda under den sovjetiske periode for å finne noe tilsvarende. Det har du sagt, Ola Thunander. Velkommen, Ola. Takk. Og velkommen også selvfølgelig til min faste makker, Lars Birkelund. Takk for det. Det er jo du, Ola Thunander, som er hovedpersonen her i kveld. Så du, innledningsvis så skal du kort få lov til å presentere deg selv, hvem du er. Ja, jeg skrev min doktorsavhandling på 80-tallet om amerikansk marinestrategi, eller egentlig en maritime strategy. Och jag disputerade då 1989. Jag hade fått precis innan fått en stilling på Institut för fredsforskning och blev då seniorforskare 89 efter doktorgraden. Och sedan ansvarig för utrikes- och säkerhetspolitik under 90-tal och fick min professorkompetens år 2000. Och sen så jag har skrivit ett antal böcker, en 15-tal böcker egentligen. Och jag sa jag så är jag nu sedan 2016 research professor emeritus. Mm. Och kan sitter och skriver ett och annat själv så att säga. Ja, bakgrund för ditt inslag är ju egentligen ett föredrag som du hållit i Oslo på litteraturhuset den 24. februari, alltså på toårsdagen för den russiska invasionen. Där har du ett föredrag och det föredraget står också på tryck i det nyaste nummer av avisen Ny Tid. Och det är översatt till engelska och ligger ute på din personliga Substack-konto också. Alltså du skriver om den totalitära mediemaskin och kopplar det till situationen och omtalen av Ukraina-krigen i medierna. Totalitär mediemaskin. Det är väldigt starka karakteristika du brukar här, Ola. Ja, det är det väl. Det är alltså vad man kan, alltså min erfaring då från att ägnat mig åt säkerhetspolitik sedan 80-tal i alla fall, eller en del kanske 70-tal, men framförallt sedan 80-tal, och där jag då, alltså jag skrev alltså en bok var på pensum på Naval War College i USA då, och på en annan bok på Oxford University. Så att jag deltog också i den internationella debatten och jag deltog i jag skrev alltså inlägg på i svenska Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet och på i Aftenposten och Dagbladet i Norge och sånt där. Så att det var, och jag hade inte några problem med att bli publicerad kan man säga då. Mm. Och det är en men det skedde en förändring och det fanns alltså en relativ öppenhet till dels alltså i sådana aviser som Dagens Nyheter, men den killen som var en viktig ledarredaktör, han tvingades gå egentligen alltså, och det gällde även han som var debattredaktör. Och när det gäller alltså på sån journalistik, alltså på Sveriges Television, så fanns ju någonting som heter Uppdrag granskning, och då var det framförallt en journalist där som heter Lars Borgnäs.
som gjorde ett antal program som var mycket viktiga egentligen. Men sen så la de ner Stockholmsredaktionen, så han hade inget jobb längre då. För att de behöll bara Göteborgsredaktionen. Och alltså vad bakgrunden för det vet man ju inte, men åtminstone så blev man av med en kritisk stämma inom journalistiken, så att säga då. Så att det är en, men vad som skett är ju då att, alltså då på 90-tal, kanske säga 2000-tal, så var det ju mycket att det var efterrättningsinformation som man inte hade tillgång till och därmed tolkade ting felaktigt. Alltså, jag menar, som de flesta kanske vet är att de här påståenden om kemiska vapen och biologiska vapen i Irak visas ju då vara falska då. Även påståenden om att de hade försökt skaffa sig uran för alltså atombomber och så vidare. Så Och den typen av information som är falsk, den kommer då ofta inte till överflaten förrän senare, eller ibland långt senare. Och det jag ägnat mig en del åt, det var ju liksom ubåtsincidenter i svenska farvatten, där det då visade sig vara brittisk-amerikansk aktivitet, fastän man trodde då att det var egentligen hela det mediala komplexet trodde att det var sovjetiska eller ryska ubåtar alltså. Och det var ju en sån här som förändrade opinionen totalt. Men idag är det liksom värre i den meningen att nu är det inte bara ett rättningsinformation som inte man har tillgång till och som är falsk, så att säga då. Utan man har inte ens möjlighet att diskutera säkerhetspolitik i traditionella realpolitiska termer, så att säga då. Utan nu är det någon typ av, vad man ska kalla det, aktivistisk säkerhetspolitik då, som är präglad av de amerikanska neokonservativa egentligen. Alltså den säkerhetspolitiken som var karaktäristisk för Arbeiderpartiet eller för socialdemokrater på 80-tal, den finns inte längre. Så att det har blivit en sån här, en total hjärnvask, kan man säga. Där då även folk på, antagligen i regeringsnivå och sånt där i Norge, tror på saker och ting som är helt fel alltså. Ja, det är det liksom jag har lurt på. Tror du på det här själv? Är det så jävla dåligt informerat? Vad är din uppfattning, Lars? Ja, det har jag Tror lurt på mange. propagandisterna på det du själv skriver? Ja, nei, det har jeg lurt på mye, men jeg tror faktisk det er vel så mye at de ikke vet det, som at de altså, man kan jo lure på når for eksempel forsvarsminister Odd Arild Bjørn Arild Gram, han heter, når han påstår gang på gang at Ukraina var et fredelig og demokratisk land på det tidspunktet Russland invaderte. Så blir jo da, da er det jo bare at man er nødt til å riste på hodet. Tror han virkelig på dette her, eller ljuger han oss rett i trynet liksom? Men jeg tror at han tror det faktisk, og det er kanskje enda verre. Jeg vet ikke hva som er verst. Men det er jo altså, USA, de hadde jo etter den kalde krigen så satte de seg som mål å dominere verden. De skulle være overlegne alle andre militært, men også de hadde, de kalte det vel for full spektrum dominance, så vidt jeg husker. Så de skulle ikke bare være overlegne når det gjelder våpen, men også i forhold til det å kunne dominere verdens medier. I hvert fall vestlige medier, da, men det er klart de har jo lyktes med å spre disse mediene sine over hele verden. Så det gikk jo opp. John Kerry, han fikk jo panikk for en 10 års tid siden mens han var utenriksminister. For da hadde jo RT begynt å gjøre seg litt bemerka i
Så da fikk han helt panikk og meddelte seg til Kongressen om at nå måtte få noen ekstrabevilgninger, for nå har Russland fått et medium som snakker på et språk som folk forstår. Ja. Så det er klart at det har kommet noen sånne utfordrere som er veldig brysomme for de som tidligere hadde totalt hegemoni, da. Men det som kommer på Dagsrevyen, altså i norske medier, er jo rett og slett, ja, må sies å være et slags underbruk av USAs krigsmaskin, egentlig. Det er nettopp det, fordi at jeg har lyst til at vi skal stoppe opp ved å diskutere disse to stadige frasene som gjentas. Det repeteres ustanselig. Man kan ikke snakke om den russiske invasjonen uten å kalle den for det første uprovosert, og for det andre fullskala. Altså, du behandler jo dette her i ditt foredrag, Ola. Jo. Nej, men det är ju en, alltså det första jag tänkte på, det är ju att det är märkligt därför att det inte var en fullskala invasion till exempel, och det definitivt inte var en uprovocerat. Och då måste man ju liksom fråga sig, hur kommer det sig att alla säger det? Och de säger ju det inte, alltså man lyssnar på Dagsrevyn till exempel, så säger då den, ankaret eller vad det heter, alltså den damen som säger då invasion, och så ändrar hon det, fullskaliga invasionen. Så det är ju liksom då tydligt att hon sa fel när hon bara sa invasionen. Hon skulle säga fullskaliga invasionen. Och det betyder ju att det är en, alltså att det är bestämt beslutat någonstans att man ska säga fullskaliga invasion. Och om man då går tillbaka till var kommer ordet från då? Så alltså, jag har ju hållit på med säkerhetspolitik i 40 år. Och fullskalig invasion är liksom inte ett så vanligt ord egentligen. Alltså jag såg att det hade använts liksom till exempel när det var irakiska styrkor gick in i Iran och sånt där då. Men då 1980 alltså. Men generellt sett nu så är det ju så att man använder ordet, alltså termen fullskalig invasion. Det används många gånger varje dag i nyheterna. Och då så gick jag tillbaka och såg på det. Var kom det ifrån? Och då den första som nämnde det var Dmitrij Kuleba, som var alltså utrikesminister i Ukraina. Han sa det tidigt på morgonen den 24 februari när de ryska styrkorna gick in. Då snackade han om Putins fullskaliga invasion. Och sen så skrev alla nyheter och så där, citerade honom på det. Och sen så användes ordet fullskalig invasion hela tiden. Men det hade använts någon gång tidigare där då britter och amerikaner, eller London och Washington då, så att säga, talade i termer av att det kan komma att bli en fullskalig rysk invasion. Och Kuleba hade ju för övrigt varit i Vita huset dagen, eller 2 dagar, 1,5 dag innan alltså, och träffat Biden, alltså president Biden och försvarsminister Austin. Så att de har ju åtminstone, så att säga, antagligen nämnt det här begreppet för honom. När det gäller alltså uprovocerat, så använde Boris Johnson, alltså den brittiska, dåvarande brittiska premiärministern, eller statsministern, han använde ordet Putins oprovocerade invasion i Ukraina, och det sa han tidigt på morgonen den 24 februari. Och Biden använde samma begrepp lite senare på dagen. Så att så begreppen härrör med all sannolikhet från London och Washington.
Och de har blivit så att säga gränssättande för vad man kan säga. Man kan inte, om man säger någonting som inte, som skulle säga att nej, men det var ju ingen fullskalig invasion. För det var ju en begränsad arméoperation och en nästan ingen flygoperation eller marinoperation överhuvudtaget. Så alltså, tekniskt sett så var det inte en fullskalig invasion, så att säga. Va? Men, och det var ju definitivt inte utprovocerat, för att det var ju, ryssarna hade ju sagt att gör ni det här redan från 2008 så kommer det att bli krig. Va? Och så gör man just det här. Så det, från rysk sida så uppfattas det ju som minst sagt provocerat, så att säga. Då. Och Angela Merkel, hun sa jo det at hun sa nei den gangen i 2008. Da. For da ble det jo satt på vent dette med at Ukraina skulle komme inn i Nato. Og da var det vel Frankrike og Tyskland som gikk imot det da. Og da sa Angela Merkel riktignok seinere, tror jeg, at hun sa nei da. For det ville være som en krigserklæring for Ja, Russland. Ja. Så man erkjente jo det i Nato også, at dette var høyst risikabelt. jo, nej, men alltså det och det alltså ryssarna skulle uppfatta det här som en krigserklärning. Och när de då alltså man kom ju till i 2008 så blev det ju en kompromiss som det kallades, alltså att USA sa att Ukraina måste kunna komma med i NATO. Och Tyskland och Frankrike sa nej. Och då så fann man en formulering som sa att Ukraina skulle komma med i NATO någon gång i framtiden. Och så menade man då att Tyskland och Frankrike själva då skulle kunna garantera att det inte skulle ske inom de närmaste 50 eller 100 åren, så att säga då. Så att det var ett, det framstod då för alla, som jag huskade, som en kompromissformulering. Och det var ju en... Men sen så, bara några år senare, så tar man ju det här på allvar att faktiskt Ukraina skulle kunna bli medlem i NATO. Och det var ju en... Alltså det, framför allt från, jag tror från 2019, 2020, 2021 så fanns det så att säga klara tecken på att Ukraina hade lämnat Minsk-avtalet. Och alltså i praxis hade lämnat Minsk-avtalet och sökte så att säga aktivt medlemskap i NATO. Så att det är en... Och varför de gjorde det? Det kan man, alltså det var ju en starkt västorienterad grupp och minoritet kan man ju säga då, som tog över makten i 2014. Och deras folk i väst pushade ju då egentligen för ett närmande till NATO, så att säga då. Så att det är en... Men det har inte... Alltså bakgrunden för de här händelserna har inte kunnat diskuteras i norska medier. Och det finns ju... Alltså det finns ju dokument, så att säga ganska klara dokument från National Security Archive som visar att de här, att man från västlig sida, alla de ledande personerna från västlig sida, gav Gorbatjov definitiva garantier för att NATO inte skulle utvidgas österut överhode. Och det har ju då ofta förnekats då, från, alltså även, det finns även historiker som har hävdat att det här inte var allvarligt menat, och man hade bara sagt det här därför att man skulle försäkra sig om att Gorbatjov drog tillbaka sina trupper från Östtyskland och sånt där. Men det var ju, alltså
Gorbatsjov, vad de sa var ju att det inte skulle bli någon NATO-utvidgning, och på den grundvalen drogs de här styrkorna tillbaka, va? Så det skulle i princip så skulle det betyda att ja, om inte avtalet längre gäller så skulle då ryssarna kunna flytta fram 350 000 man till Centraleuropa, och det skulle ju väcka en viss uppståndelse. Så att det är en, och det har man inte gjort så att säga då. Men man sa 2008, så sa man att detta är, ni har flyttat fram till Polen, Tjeckien, Slovakien och så vidare, men inte till Ukraina. Det accepterar vi inte, och det är då en, vad som då den dåvarande Amerika, eller den dåvarande Moskva ambassadören, den amerikanska Moskva-ambassadören William Burns, nuvarande CIA-chef, sa var ju att detta var den rödaste av alla röda linjer då. Eller brightest of all red lines, sa han till, eller som han skrev i telegram till Condoleezza Rice, som var då utrikesminister i USA. Så alla i Washington på central nivå visste ju att det här skulle leda till krig. Det intressanta är ju då varför man fortsatte med just den policyn då. Och då sa ju då Austin vid flera tillfällen tror jag, alltså att vårt mål är att säcka Ryssland. Och handlar det då inte längre om Ukraina så att säga då, utan då handlar det om att försvaga Ryssland, för det blir en konflikt mellan USA och Kina. Och där då man inte vill att Ryssland ska ha en styrka nog för att gå in i den konflikten. Så att det är en, ja, det tror jag är liksom en central aspekt i alla fall då. Men att det sa ju då den här killen Harald Kujat, som var leder för NATOs militärkommitté i början av 2000-talet, alltså 2002, 2005 eller något sånt där. Och han sa ju då att ytterst handlar om Kina så att säga. Man måste försöka sväcka Ryssland före liksom konflikten med Kina. Och det är en, jag menar, det är inte den typen av tänkande som dominerar på Dagsrevyn idag alltså. Nei, altså, motivet for Russlands invasjon, det får jo ikke vi høre noe om. Tvert imot, vi blir presentert et helt annet motiv. Og de sier da at, altså de fleste, nesten alle kommentatorer i media sier at Russland gikk inn i Ukraina for å erobre land, for å gjenopprette de gamle Sovjetunionen. Altså, det er jo nesten sånn, altså, de har imperialistiske motiv for gjenerobre tidligere territorier. Men Altså, altså, Russlands motiv for invasjon i Ukraina er jo ikke å ta fullstendig kontroll over Ukraina, sånn som du sier at det var jo ikke noe fullskala invasjon, men med en sånn liten hærstyrke så var det umulig å erobre hele Ukraina. jo. Nei, men så at det er et, hva skal jeg si, altså hele den bilden man kan inte, man kan nästan inte se någonting alls. Alltså. Och frågan är då varför, vad det är, vad, hur fungerar, vad är, vilka mekanismer är det som gör att man inte kan publicera, att folk som egentligen har en traditionellt realpolitisk, säkerhetspolitisk hållning inte kan publicera i vanliga massmedia då. Det måste man ju ställa sig fråga, vad är det för kontroller som gör att man inte kan göra att det inte kan ske? Och det, alltså, jag kan gå, alltså, i Sverige så finns det ju precis liknande då. Och där hade ju då, där skrev då
alltså ett antal centrala personer i Sverige, alltså då Sven Hirdman som var statssekreterare i försvarsdepartementet och sedan Moskvaambassadör i 10 år och Israelambassadör och chef för krigsmaterielinspektionen och så vidare. Alltså också fungerande, ett tag fungerande försvarsminister. Så och han och tillsammans med Pierre Schori som var kabinettssekreterare, alltså statssekreterare i utrikesdepartementet i 10 år nästan och var alltså ansvarig för de här ubåtstingen som jag hängnade mig åt en del. Och Mattias Mossberg som var ansvarig för Sovjetunionen i svenska UD och var ansvarig för planavdelning och sånt där. De, också tillsammans med den mest seniora journalisten från 80-talet, de skrev en artikel om de här ubåtsincidenterna, om egentligen en av mina böcker om det här. Och ingen av de stora aviserna tog in det. Alltså det var ju liksom de absolut tyngsta diplomaterna och journalisterna från 80-talet och inte någon av de fyra stora, alltså Dagens Nyheter, Expressen, Aftonbladet, Svenska Dagbladet, var villig att ta in det på debattsida. Eller på kultursida. Så att det är en... Och då måste man ju liksom fråga sig, vad är det som har skett då? Och det... En ting kan man väl kanske säga att det är att redaktioner har utvecklats en egen bubbla, om man så vill, där man befinner sig. Och att man är... Alltså, man tar in dem som man dricker öl tillsammans med på fredagskvällen i princip. Alltså. Och om det är centrala, tunga personer så vet man inte riktigt vilka de är ens. Va? Alltså de mest... Och det gällde ju också till exempel Rolf Ekéus som var liksom ansvarig för FN när det gäller avväpningen av de här så kemiska vapen på 90-talet och sånt där då, i Irak. Och han var Washington-ambassadör för Sverige och sånt där då. Men han kunde inte publicera sig. Alltså det är en... Och då... Det er noe som heter Redaktørforeningen da, i Norge. Hva sa du? Det er noe som heter Redaktørforeningen i Norge. Jeg kom plutselig på det fordi at denne boka her, den ble gitt ut i 1970. Var det opp? Nei, det var riktig det. Ja, i 1979. Er det riktig eller er det opp ned nå? Den heter Voktere av enigheten. Det vil si, norske redaktører. Voktere av enigheten. Ble gitt ut i 1979 på Pax forlag, er det ikke det? Nei, forlaget Ny Dag av Svein Erik Bakken, Jon Arne Markussen, han var vel Dagbladet-journalist, tror jeg, og Kai Rosenberg. Dette var en slags oppsummering av den listesaken og visse andre sånne ting som førte til at journalister havna i fengsel på 70-tallet, og så fikk du den Ikkevold-saken litt seinere, da, tidlig på 80-tallet. Så her tar de opp dette fenomenet med at føringene legges egentlig av NRK, da, og som forplanter det seg, ja, videre til andre mediene. Men likevel, altså, det er ingen tvil om at kontrollen i dag er mye sterkere. Altså, vi hadde jo mer kritiske medier i Norge tidligere. Jeg husker den tida jeg begynte å interessere meg for sånne ting, det var vel, jeg husker den hemmelige krigen som USA førte inn i Nicaragua på 80-tallet. Det var jo da hemmelig krig. Men da drev jo faktisk både NRK og Dagbladet og avslørte den krigen, altså. Hva sa Så de drømme om? nei, altså den der hemmelige krigføringa som Ja. USA drev med i Nicaragua på 80-tallet. Nå skal vi prøve å styrte sandinistregjeringen, ikke sant, hvor de drev og Ja. væpna disse kontrabandene. Da, den krigen var jo da ikke erklært og hemmelig.
Men da var faktisk NRH og Dagbladet såpass på hugget at de rett og slett bidro til å avsløre den krigen der. Altså, de fikk jo jævla mye kjeft av andre medier, da. Og av Kåre Willoch kalte vel han, hva het han, NRK-korrespondenten, Håkon Børde, var det han het? Ja. Han kalte, ja, Kåre Willoch kalte han for Radio Nicaragua, husker jeg. Så da forekom faktisk det. At både NRK og Dagbladet faktisk bidro til å avsløre den krigføringa der. Mens da de andre mediene var på rad og rekke, selvsagt. Men sånn skjer jo ikke lenger. Nå er det dønn enighet fra Klassekampen til Dagbladet, VG, NRK og TV 2. Så det finnes ikke avvik, egentlig. Men det merkelige er liksom, altså da så var det jo kanskje da en til dels liksom en kritisk bevegelse eller en venstreaktivistisk bevegelse eller noe sånt der, som da stilte spørsmål og som kom opp med kritikk. Og senere på 80-tall, enda mer, altså da så var det jo 80-90-tall, skulle jeg si, så var det jo en hel del kritisk journalistikk, altså med som man avslørt altså ganske alvorlige brott. Altså man kunne se hvordan massemedia først hadde tolket en sak på et sett, og sen så viser det seg at det var totalt feilaktig. Og det handlet jo ofte om avsløring av etterretningsinformasjon, egentlig. Men sen nå i dag er det jo mye mer problematisk, for nå er det jo liksom det som var mainstream forut, ikke ens tillatt noe. Man kan altså ikke, man kan ikke si hva, altså når det gjelder til eksempel, altså når det gjelder Ukraina, og om Ukraina skulle kunne vinne krigen, så kreves det jo ikke så hemskt mye militær kunnskap for å forstå at Russland er betydelig større. Altså når det blir et langvarig krig, så handler det om hvor mye soldater man har, og hvor mye ammunisjon man har. Og russerne produserer kanskje 3 ganger så mye ammunisjon som de vestlige landene til sammen. Og sen så har man flere ganger så mange stor befolkning. Og ettersom Russland så å si definerer kriget som eksistensielt, altså at det handler om Russlands overlevelse som stat, så betyr jo det at man kommer ikke å bakke ur. Man kommer ikke så å si som USA gjorde i Vietnam eller noe sånt der, når det koster for mye, så drar man seg ur. Va? Utan man kommer å kjempe til siste mann. Og det betyr at Ukraina kan aldri vinne det kriget. Og det kunne man se redan fra første måneden. Altså det visste man från början. Och sen har man då ett antal folk som presenterar idéer om hur dålig ryssarna är på slagmarken och sånt där. Och alltså jag har inte varit på slagmarken i Ukraina, så jag kan inte säga så mycket om det. Men det är uppenbart att Ukraina har inte lyckades med den här offensiven, den våroffensiven förra året, som då var en sommaroffensiv och höstoffensiv och så vidare. Och det, man tog inte tillbaka något land överhuvudet. Alltså några sådana här kvadratkilometer här och var och sånt där då. Men sen har man ju då förlorat det också. Så att det är en... Och det var det som låg till grund för att Jake Sullivan då för en månad sedan cirka sa att han briefade ledande kongressrepresentanter i Vita huset tillsammans med Avril Haines, som var alltså Director of National Intelligence. Och de sa då att Ryssland riskerar att vinna inom några uker eller månader. Och att de har att Ukraina kan inom relativt kort tid få slut på ammunition och luftförsvarssystem. Och det
Och då efter det så var det ju en del journalister i USA som sa att kanske inte Ukraina vinner då. Men det är liksom, det är en sån sak som ska till då för någonting som man egentligen borde ha känt för 2 år sedan. Det er der den store tragedien ligger, Ola. At vi har blitt fortalt helt fra starten av at denne krigen her kan Ukraina vinne militært, bare vi gir dem nok våpen. Og den ene grensen etter den andre er jo opphevet, så vi pøser på med våpen, stadig mer våpen, stadig tyngre våpen. Nå skal de til og med be, eller nå skal de sende nye forsyninger av klasevåpen, leste jeg i dag. Men fremdeles er jo det rådende narrativet som i hvert fall får servert i norsk presse, at denne krigen kan vinnes militært, eller i alle fall så må krigen fortsette. Altså, man vil jo ikke innse at krigen ikke kan vinnes militært. Altså det er sånn som du sier, at disse motstemmene er jo effektivt undertrykt. Altså, folk vet jo ikke alternativen. De vet jo kanskje ikke, de vet ikke realitetene. Og så som vi snakket om innledningsvis, jeg vet norske politikere av realitetene. Hvor de får de kunnskapene sine fra? Altså, jeg tror at norske politikere, altså, man utnytter kanskje et system for at lura norske politikere, eller lura politikere generelt sett. Altså, problemet for politikere, det er det at de har så jævla mye som de skal gjøre. De har sånt stort ansvarsområde normalt. De har inte tid att sätta sig in i detaljer. Och då blir det liksom såna här folk som är utanför systemet. De som är innanför systemet har inte tid. Ja, men jag vill gärna gå i rätte med det där. För jag menar, vi har en försvars- och utrikeskommitté på Stortinget som egentligen sätter premissen här. Det är de som fortäller de andra i partiet vad de ska stämma i när de kommer att avstämma. Och så är det folk som jobbar med politik på full tid. Ikke sant? Alltså, jag och Lars, vi driver det här på fritiden. De har 1,1 miljoner i lön för att jobba med politik på full tid. Och de har inte annat att göra än att sätta sig in i sakerna. Men de börjar lura, hur i helvete får de informationen sin fra? Och så får de informationen sin från NRK och VG och Dagbladet. Är det det som förklarar den katastrofala politiken? Ja, men alltså ytterst så går det ju till amerikanska, brittiska media tror jag. Alltså då. Och de har blivit mycket mer kontrollerade tror jag. Alltså de var ju kontrollerade på 70-tal så finns det ju, då finns det ju kongressförhör där man då sa att CIA hade, det var tror jag Kolby alltså som var. Men det vet vi nu att västliga media selvfølgelig är kontrollerat i väldigt stor grad av västliga etterretningstjenester. Det vet vi. Men stortingspolitikerne, altså, de snakker om den frie pressen og den uavhengige frie pressen. Ja. Som om det er sannheten som kommer frem der, undersøkende sannheten. Det er jo ikke det. Det er å plante etterretningsinformasjon som forteller oss at krigen i Ukraina var uprovosert, at det var fullskala, og at den kan vinnes militært bare vi pøser på med nok våpen. Ja, ja. Gunnar Garbo, han venstremannen, var jeg veldig fascinert av. Jeg vet ikke om du husker han, Ola, Gunnar Garbo. Ja, ja. Ja. Den der Også krig er terror er jo veldig bra, som har kommet i flere utgaver. Og der forteller han om den, for det er klart at mye av dette de får vite da, i utenrikskomiteen og sånn, er jo da etterretning, et sånt hemmelig stemplet informasjon. Og da det at det er hemmelig kan i noen tilfeller lure da politikeren til å tro at siden det er hemmelig så er det både å være av ekstra høy kvalitet. Men så sier da Gunnar Garbo at det er snarere sånn at noen vil gjøre seg viktige ved å si at dette er hemmelig. Da gjør de seg selv viktige, og så gir de da samtidig et inntrykk av at denne informasjonen her av særdeles høy kvalitet. Jeg husker ikke nøyaktig hvilke ord han brukte på det, men det tror jeg er veldig treffende, for han konkluderte med at i stort sett alle tilfeller så var det en offentlig tilgjengelig informasjon av like bra kvalitet som dette såkalte eksklusive materialet de fikk i utenrikskomiteen da. Ja, men altså, jeg tror jo i for seg at det er at hemmelig material
att alltså, för att komma åt sanningen så måste man komma åt det hemliga materialet. Men det finns massor med olika nivåer av hemlighet. Och det som är hemligt i vanlig mening, eller graderat, då, det behöver inte alls vara detsamma som det som är topphemligt, eller alltså det är alltså med högsta gradering då. Och sen så finns det ju då hemliga graderingsnivåer också, som är ännu hemligare. Och sen så, alltså när jag snackar med en del av de här centrala beslutsfattarna och officerarna för alltså ett antal år sedan, som alltså dels så var det alltså Seinar Gundersen som var försvarschef på 70-tal och sedan ledare i NATOs militärkommitté. Han sa att alltså om det är nedskrivet på papper så är det inte längre hemligt. Alltså det som är mest sensitivt, det finns bara som muntlig information mellan höga officerare. Och alltså han som var Vessi, heter han, John Vessi, alltså general John Vessi, som var chairman och joint chief of staff i den tidigare Reagan-administrationen, eller i Reagan-administrationen den första delen då, fram till 85. Vi hade honom på ett seminarium 80, jag vet inte, 87 kanske, eller 89 var det kanske. Och då så åt vi lunch tillsammans då, och jag spurtade honom lite grann om Sverige då, och han sa då att when it comes to Sweden there is only one rule, nothing on paper. Och så att när det gällde så att säga mycket hemlig information som kan ha en helt annan innehåll än den som är vanlig hemlig och som är bara stämplat hemlig, så att säga då, så kan det ha betydande signifikans, kan man säga. Vel, du Lars, som i en sammenheng sa at hvordan kan vi vite at vestlig etterretningsinformasjon er av dårlig kvalitet? Jo, det vet vi jo, for vi ser jo resultatene av alle disse krigene som de satt i stand. Ja. Det går jo aldri som forventet. Men hvis politikken bygger på bra grunnlag, så burde også resultatene bli bra, ikke sant? Men det blir jo veldig sjelden. Men frågan är vilket resultat man ville ha då? Ja, det är klart det. Det vet men en ting, det var ju nyligen ett par veckor sedan, så var det ju det här tema på NRK debatten Ukraina och om man ska nå sända med vapen eller inte. Och då var det ju en representant där på vapentillhängarsidan som var då ledare för Norsk Ukrain Venneforening, är det väl heter. Och så spaltist i Nettavisen. Han står for ganske ytterliggående synspunkter. Det som skjedde etter debatten var jo at han ble invitert til Stortinget for å informere stortingsrepresentanter. Han av alle. Så du spør deg, hvor får representantene informasjonsvinn fra? Hvorfor blir ikke Ola Thunander invitert på Stortinget for å gi litt informasjon? Hvorfor blir ikke Glenn Diesen invitert på Stortinget for å gi informasjon til disse her i Forsvars- og utenrikskomiteen? Jag gav information igen om Libyakrigen i försvaret. Ja, det är utrikeskommittén. Okej. Okay. Men att det var ju då någon senare utrikesminister som blev då förbausad över att det fanns en avtal om mellan Libyen och faktiskt US Africa Command, som att man skulle då stoppa kriget. Och då hade Hillary Clinton gripit in och stoppat det här förhandlingen, alltså, som hade nått långt, va?
Så at det var men det, och det, men det var ju ting som man inte kunde tänka sig. För det var inte vad man hade blivit informerad om tidigare i utrikeskommittén. Bare peke bak meg, den står jo boka di, Ola, her om Libya-krigen, bruken av retorikk og bedrag for å ødelegge en stat. Og nå er vi jo egentlig i bruk av retorikk og bedrag for å ødelegge Ukraina enda mer. Altså, det virker som at det er en forestilling blant enkelte politikere at ja, det er veldig viktig, vi må for all del stoppe Russlands invasjon av Ukraina, de skal jo da erobre hele landet, og etterpå så vil det gå løs på neste land. Altså, hva er det for noe? Er det sånn dominoteori som har gjenoppstått? Ja, just det. Alltså, när för ett par månader sedan så sa ju då Zelenskyjs huvudförhandlare David Arakami, han sa att ryssarna hade då i förhandlingarna i mars 2022, precis efter kriget hade begynt, så hade man faktiskt nått hemskt långt. Alltså man hade konkluderat förhandlingarna egentligen. Och huvudkravet, ryssarna hade ett huvudkrav, och det var ett neutralt Ukraina. Det var liksom inte erövra massa delar av Ukraina. Sådär. Huvudkravet var ett neutralt Ukraina, och resten var kosmetik, sa han. Alltså det och Arestovitj, som också var med i delegationen, han sa att det var en succé. Vi öppnade champagneflaskan. Vi hade liksom kommit i hamn då, med förhandlingarna. Och sen så kom då Boris Johnson från London och sa att vi skulle inte signera någonting. Och let's fight. Det var vad Arakami sa. Så krigen kunne vært over etter 2 måneder, det er det du sier. Det er det vi vet nå. Krigen kunne vært over etter 2 måneder. En månad. 1 måned. Ja. En annen ting som vi aldri får vite noe om, det er hvor mange ukrainske soldater har blitt drept. Altså, jeg tror Zelenskyj for kort tid siden snakket om 30.000. Og det tallet ble gjentatt i norske medier. 30.000 ukrainske, men hundretusenvis av russiske. Men 30.000 ukrainske, det høres veldig lite sannsynlig ut. Du skriver i din artikkel, i ditt foredrag, sa du at flere hundre tusen ukrainske soldater er drept. Ja. Hvor har du dine kilder fra? Nei, altså det er jo naturligvis en stor usikkerhet om, men man kan si at altså det så har det jo funnits, altså von der Leyen kom jo med en siffra 100 000, og det var vel det var senhøsten 2022. Og siden dess har det vært, og man kan si at alltså under den här offensiven, den ukrainska offensiven, så blev det antagligen dräpt betydligt fler ukrainska soldater än ryska soldater. För att alltså när man har en offensiv så måste man visa upp sig. Då kan man inte bara ligga nere i skyttegravar och sånt där då, utan då måste man exponera sig. Och det betyder att normalt i en sån här offensiv så säger man då att 3-1, alltså att man förlorar, den som har offensiven förlorar 3-1 på försvarssidan alltså. Och sen så var det också från västra sidan klart att ryssarna använde nu kommer jag inte ihåg exakt siffrorna, om den 6, 7, 8, kanske ännu mer gånger så mycket ammunition, artilleriammunition, som Ukraina. Så det betyder att man sköt hemskt mycket mer mot de ukrainska ställningarna än vad ukrainarna sköt mot de ryska ställningarna. Och det är en... Men
Det fanns också några andra uppgifter. Alltså de ryska uppgifterna ligger ju... Alltså det som nämndes på det här seminariet var ju Douglas MacGregor som snackade om 500 000 dräpta då ukrainska soldater. Jag tror att de ryska siffrorna egentligen ligger lite lägre. Alltså då, att de, men Ukraina publicerar ju inga siffror alls. Alltså då. Och det är en... Alltså ryssarna publicerar ju dagligen alltså hur många personer som har blivit dräpt på det ena och det andra avsnittet så att säga då, av fronten. Så att den... Men jag tror att ryssarna alltså, ligger över, de ligger nog över 400 000, men hur mycket det... Under alla omständigheter så kan man ju då utgå från att det är hemskt mycket mer än 100 000 och flera gånger mer än 100 000. Som von der Leyen sa i, om det var december 2022 eller något sånt där va. Ja, och det som skedde rett etter hun sa det, det var jo at det sitatet ble strøket, det ble fjernet. Ja, just det, Det ble just det. trukket tilbake øyeblikkelig, for hun forsnakket seg, eller hun skal ikke si det. Nei, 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 just det. Så det er jo skremmende hvordan den totalitære mediemaskinen underslår sånne utrolig ubehagelige fakta om krigen. Vi snakker ikke hvor mange hundretusenvis av ukrainske soldater som er drept. Helt unødvendig de siste 2 årene. Ja. Det er jo en forbrytelse vi snakker om her også. De hundretusenvis av ukrainske soldater er sendt til fronten, er ofra i en helt håpløs krig. Vestens befolkning vil løge Altså, hva Aristoteles... for å sikre oppslutning om denne vanvittige krigspolitikken. Ja, jo. Nei, det altså hva Aristovic sa, altså som jo da tidligere var militær rådgivare til Zelenskyj, vad han sa i en intervju för en månad sedan eller en och en halv, det var ju då att 4,5 miljoner ukrainska män i vapenför ålder har inte registrerat sig. Och man har inte liksom en full kontroll över befolkningen så att säga då. Så att de kan inte... De kan inte kallas in så att säga då. De kan inte mobiliseras därför att man vet inte var de befinner sig och vem de är alltså, så att säga då. Men man räknar med att 4,5 miljoner har håller sig undan kriget. Och det är framförallt män från östra Ukraina som inte vill strida mot vad de uppfattar som sina egna då. Ja. Jeg vil gå tilbake igjen. Vi må snakke litt om media, hvordan media fungerer her. Altså, du skriver her at de som i mange tiår har studert sikkerhetspolitikk og erfaringene fra den kalde krigen, velger nå å tie stille. De som kunne advart oss mot en vanskelig utvikling, de har gitt opp. For noen tiår siden fantes det i det minste innenfor arbeiderbevegelsen en erkjennelse av at man måtte ta motpartens behov for sikkerhet på alvor. Men nå er alt glemt. Altså, folk orker ikke og heve stemmen eller prøve å komme til ordet. For om de kommer til ordet, så blir jo de æreskjelt, utskjelt, hånet. Hvem orker å stå i en sånn forferdelig debattklima som vi opplever nå? Jo, nei, det altså det var, altså man kan jo se på det som var typisk for norsk basepolitikk, det var jo at man skulle ta motpartens sikkerhetsbehov på alvor. Och det alltså när Olof Palme på 80-talet när han lanserade sin fälles säkerhet, alltså en kommission för fälles säkerhet, så var det ju då också att man måste förstå motparten, man måste få förstå Sovjetunionen då eller Ryssland idag då. Man måste förstå dem och man måste ta deras säkerhetskrav på allvar. Men nu är det ju liksom, nu är det en sån här missionistisk tendens alltså då, där man ska lära stater att bete sig riktigt. Och det alltså en sån
politik, när den får liksom militära konsekvenser, den kan ju då riktas mot sådana som då Saddam Hussein eller Muammar Gaddafi och så vidare. Därför de har inte en militär kapacitet till att stå emot en massiv västlig makt, så att säga då. Men Ryssland har ju en sån kapacitet. Alltså, och om man då menar att de inte har kapacitet när det gäller alltså de har en betydande kapacitet när det gäller konventionella system. Men om man då skulle hävda att de inte har den kapaciteten så blir det en nukleär konflikt. Och det är ju inte heller helt eftersträvansvärt alltså. Ja, nå var det jo nettopp i media i dag, mener jeg, at stor overskrift, Putin truer med atomkrig, eller truer med atomvåpen. Altså Altså, det hele sitatet ga jo ikke grunnlag for å ha en sånn skrekkelig overskrift, men det var det som var trukket ut. Jo, just det. Nej, men alltså vad han säger, eller vad jag har försökt att följa med på vad de har sagt. Och de säger då att om det trappas upp så riskerar det att trappas upp till nukleär nivå och vi har kapacitet på det området. Så men man säger inte, jag tror inte, alltså, åtminstone har inte Putin sagt, vad jag vet i alla fall, att man att Ryssland skulle sätta in atomvapen. Och jag menar, han då explicit har man ju sagt att inte ska göra det i Ukraina. Men man ska göra det om västen har angripit Ryssland med atomvapen eller att Ryssland uppfattar att situationen är så prekär att det är liksom ett helt existentiellt trussel och därmed så har man också då rätt att använda atomvapen. Det är de möjligheterna så att säga då. Det som är väldigt farligt nu, det är att det Ja, jag såg ju att är uppenbart att NATO, Ukraina och USA inte kommer till att vinna den här krigen, i betydning av att de kommer inte till att generobra de så här tidigare ukrainska landområdena. Nu har de hållit på i 2 år då, och offrat ufattelig många folk och brukt enormt med resurser på det här. I mellantiden så har ju de klart att utvidga NATO. USA får nå 47 baser i Norden som en følge av dette her. Så nå har i hvert fall USA tjent på det. Men jeg tenker, det må jo ha gått så mye prestisje i dette her nå at om, altså for eksempel Jens Stoltenberg, tenk alt han har investert i dette her. Han er riktig nok avgående generalsekretær, men alle disse politikerne som har investert så mye i at vi skal vinne denne krigen i Ukraina. Eller Ukraina skal vinne den for oss. Det er vanskelig å se at de kan backe ut nesten, da. jo, nej men det är ju en, alltså det är tragiskt. Alltså jag kände ju hans far då. Jag kände ju hans fru framför allt. Alltså Jens fru då. Men alltså hans far skrev ju förord till en bok som jag redigerade om Barentsregionen då. Och han var ju, och själva poängen med Barentsregionen var ju att öppna upp för att ha ett fungerande samtal och lösa de praktiska problemen mellan de nordiska länderna och Ryssland och andra sidan. Och det var ju alltså ett gott initiativ. Men nu finns det ju ingenting av det. Alltså, vid något Men tillfälle. ta den där såkalte våroffensiven då. Den blev ju alltså länge för våroffensiven så blev det snackat om att de skulle leverera F-16 fly till Ukraina. Men det har ju blivit utsatt och utsatt och utsatt och utsatt. Så de fick ju inte det. De har väl inte fått det ända heller tror jag. Men i alla fall så när denna offensiven startade, den kom väl kanske igång i juni i fjol. Jeg er ikke helt sikker. Da ble det jo egentlig erkjent på toppholdet i Vesten, i hvert fall mellom linjene kunne man lese at de erkjente det, at ikke
at ikke Ukraina hadde noen mulighet til å lykkes med den offensiven. Men likevel så skulle man altså presse Ukraina til å gjøre det, selv om de visste at dette ikke ville lykkes. Så det er jo en så utrolig grad av kynisme at det er virkelig vanskelig å ta det inn over seg at disse heltene, som de blir framstilt som de rene helter på TV-skjermen også, Jens Stoltenberg og i det hele tatt, at de kan oppføre seg så til de grader kynisk, altså. Husker Jo. vi ble holdt for narr i 20 år i Afghanistan, ikke sant? Ja. Så USA visste på et veldig tidlig tidspunkt at de kunne ikke vinne militær seier i Afghanistan. Likevel så holdt den krigen gående i 20 år, og Jens Stoltenberg var en av de ivrigste forsvarerne av den krigen. Jo, det er Ja, nå har NATO og Norge nådd dette 2%-målet til NATO. Fra og med juli, heter det seg. Og dette er jo noe som Jens Stoltenberg har drevet og pressa på helt siden han ble generalsekretær for NATO, da. Og da er jo gleden stor, da, både på NRK og TV 2, og Jonas Gahr Støre stiller opp, og med Ine Eriksen Søreide som heier på ham. Og så kommer da på Dagsrevyen, så er det Guri Melby, ikke sant. Så ser man da at det som finnes av opposisjonen i Norge, de er faen meg enda mer krigshissige enn regjeringa. Sånn har det blitt, altså. Altså, om jag får gå tillbaka lite grann till de här basproblematiken, alltså, så var vi hade jag reste med en amerikansk, alltså med en amerikansk militärhistorisk resa med min kollega Robert Bathurst, som då var alltså amerikansk etterretningskille då från lång tid tillbaka. Och det här var 1992. Och då så, och där var ju alltså alla de här, eller jag menar, praktiskt taget alla som reste med den här resan var ju etterrättningsfolk. Och sen så hade vi snack med en kille som heter Vladimir Sremnik, som hade varit förste vice stabschef i Leningrads militärområde. Och som vi inviterade, Robert och jag inviterade till Oslo. Och där var också Fredrik Bull Hansen som var försvarschef tidigare då, och Jan Ingebrigtsen som var chef för etterrättningen tidigt 80-tal och sånt där. Och då så förtäller han, alltså Vladimir Sremnik, han förtäller då att planen, alltså för han var ansvarig för planläggningen för angreppet mot Nordeuropa. Och styrkorna i Leningrad skulle ta Helsinki och lite mer, alltså längre uppåt. Och styrkorna i Petrozavodsk skulle gå mot Vasa, och styrkorna i Kandalaksa skulle gå mot Rovaniemi och så vidare. Och styrkorna i Murmansk skulle ta Finnmark, så att säga då. Så att man skulle i ett storkrig, man då räknade med ett västligt angrepp på Sovjetunionen då, så skulle de här styrkorna gå in omedelbart. Och så skulle man försöka ta ut Bodö och andra flygfält och sånt där. Och så frågade jag honom om Sverige och om amerikanerna använde svenska flygbaser, vilket var planerat från 60-talet då. Och då sa han att då skulle vi ta ut de här flygbaserna, men vi skulle inte ockupera Sverige, eller erobra Sverige eller så där. Och det betydde att man hade en situation där man hade två zoner. Man hade en inre zon där man då skulle kontrollera för att garantera säkerheten för Leningrad och Murmansk. Och man hade en yttre zon där man skulle nekta amerikanerna närvaro. Men det betydde då också att antagligen så gäller det fortsatt. Och i och med att Finland
markerade att man skulle gå med i NATO, så sa Ryssland ett halvår senare att man återupprättar eller genupprättar Leningrads militärområde, vilket betyder att man alltså då, som ska då ta Finland alltså. Och sen så säger Sverige då att man, alltså på samma dag som alla NATO-länder har godkänt Sverige, så säger man från rysk sida att det kommer att få konsekvenser, och antagligen så kommer man då att rikta missiler mot de svenska flygbaserna som amerikanerna har access till. Och det gäller ju också de norska flygbaserna. Däremot så kommer man inte gå in med trupp. Man har inget intresse av att erövra och så vidare. Utan man kommer att ta ut de här styrkorna med missiler och möjligtvis en del flyg. Alltså då, va? Och därför så är det, alltså, hysterin här idag är ju liksom då att det kommer att ösa in så ryska trupper då. Man kan ju se att ta territorium med tropp, så ska det jävligt mycket tropp till alltså. Och men däremot så slår man ut de amerikanska systemen. Så att ha de här amerikanska baserna är ju i sig ingen fördel, utan tvärtom alltså. Nej, det er jo noen av oss som mener det, at disse her amerikanske basene i Norge, Sverige, Finland og Danmark, det gjør oss bare enda mer utrygge faktisk da. Jo, nei, men det. Men kjære venner, jeg tror rett og slett at vi nesten må trykke på stoppknappen, og vi har holdt på i 1 time og 5 minutter, så dette er den lengste episoden av Medievåkeren vi har spilt inn til. Det er greit, det har vært veldig hyggelig å ha deg som gjest, Ola. Veldig kjekt at du vil dele dine kunnskaper med oss. Ja, nei, takk så mye. Det Takk. virker jo som at om de offisielle mainstream-mediene er stengt, så er det i alle fall noen alternative medier som kan bidra til å spre litt kunnskap og informasjon til folk som faktisk er sannhetssøkende. Så tusen takk, Ola Turnander, for at du kom her til oss i kveld. Takk så mye. Så da satser vi på å få opp en ny episode av Medievåkerne om ikke så lenge. Ok.